morgon och dags att ta en liten sväng med lillkubben. Jag ska prova att flyga med 800 mAh-hacken här, den tyngsta av dem jag använder. Och se lite hur låg flygfart jag kan få på den, hur det känns. Men jättehärligt, lite grådaskigt men helt okej flygväder när man är lite sugen. Ja, vi tar en tur. Ja, det är riktigt kul när vädergudarna är med oss. Man får ut och flyga så här lite. Och just det här flyga på små ytor med små plan är roligt tycker jag. För det sätter lite pilotskillen på träning. Om man märker vilka små utslag man kan flyga med när det är så här lite input som man behöver. Det är skillnad när det blåsigt och lite byvind. Men så här så flyger jag med väldigt lite utslag. Och som jag sagt förut, mest sidoroder. Nästa gång ska jag prova att fälla upp skevrodan lite grann och se vad det ger för effekt också. Men jag kan få den ännu snällare i svängarna. För nu när jag flyger för sakta ibland så märker jag att viker jag nu inne i vingen lite grann och det dyker och tar fart. Men det kan hända, vi kan trimma planet lite till. Ni, hoppas ni tycker det här lika roligt som jag gör. Ni har andra filmer på andra plan här. Jag har fått möjligheten att testa på rcshoppen.se med. Och snart kommer Jonas Pylon Quickie 500 kära, Woody 500 ut. Och den ser väldigt lovande ut, väldigt slimmat med snygga linkage och grejer, så den blir kul att se också. Flyg lågt, ha kul!